rökning dödar och ändå fortsätter tobaksbolagen att locka nya rökare. Frågan är hur. Kalla fakta kan ikväll avslöja ett dubbelspel där tobaksindustrin i tysthet försöker påverka oss och våra folkvalda. Och vi kan avslöja att regeringen i själva verket har ställt sig på tobaksbolagens sida. Within the EU, there are those countries who are fighting to get better laws for tobacco control. Vi toppar EUs lista på där minst antal personer röker totalt. And there are countries that are actually obstructing and not being helpful. And Sweden is one of them. Vi skämde ut oss för hela världen. I så fall är man ju en sån ambassadör för just Philip Morris och representerar det företaget. Varannan rökare dör i förtid. Tobaksbolagen måste därför ständigt hitta nya kunder. FN:s världshälsoorganisation försöker skydda ungdomar från att börja röka genom att förbjuda mentolsmak och införa varningsbilder på cigarettpaketen. You're going to get a lot of lobbying about this in the next few weeks. You're going to hear that, if this goes through, we'll go to court. The tobacco industry always goes to court. Backar vi bandet kan vi se att tobakslobbyisterna redan lyckas stoppa hårdare regler. Yes or no? Do you believe nicotine is not addictive? I believe nicotine is not addictive, yes. Mr. Johnston. I tobaksrättegångarna i USA på 90-talet fick tobaksindustrin böta mångmiljardbelopp för att ha dolt rökningens risker. I believe nicotine is not addictive. I believe that nicotine is not addictive. I believe that nicotine is not addictive. And I too believe that nicotine is not addictive. Stanton Glantz är världsledande forskare om tobaksbolagens lobbying. Han har granskat tobaksbolagens interna handlingar. Dokumenten visar hur Philip Morris på 80-talet satte igång en stor lobbykampanj i Sverige för att slippa Socialstyrelsens varningsbilder på cigarettpaketen. So the lobbying that Philip Morris and the others did in Sweden back then was absolutely crucial because not only did it hold back public health measures in Sweden, but it held it back in the whole world. Kampanjen blev alltså en succé för tobaksindustrin. Because of that lobbying effort, the whole effort to improve cigarette warning labels was delayed at least a decade. Kom då, tjejerna! Vi träffar Monica Karlsson på en gård där hon hjälper till med djuren. Hon började röka i unga år. I 14-15-årsåldern där, då började man ju springa på diskotek och sånt där. Och då var det ju både cigaretter och alkohol. Men allt förändrades när Monicas mor, som också rökte, blev sjuk. Det gick väldigt fort. Hon blev bara sämre och sämre, så att det var i april som de hittade tumören. Och sen i juni så dog hon på grund av lungcancer. Så då däremot blev jag väldigt skrämd. Och bara någon vecka innan hon dog så sa hon det, liksom, Monica, lova mig att du slutar röka. Och då sa jag att det ska jag göra. Trots att rökning dödar lyckas tobaksbolagen rekrytera nya kunder. Det är framförallt unga tjejer som lockas. Hur är det möjligt? Vi bestämmer oss för att granska hur tobaksbolagen når de unga. Vi upptäcker en annons hos Arbetsförmedlingen i Stockholm. Värdinna sökes till välkänd tobaksbolag. Kalla fakta bestämmer sig för att ta reda på vad det är för verksamhet som döljer sig bakom annonsen. Vi går på intervju och utrustar oss med dold kamera. Och det visar sig vara ett av världens största tobaksbolag som står bakom annonsen via ett eventbolag. Det är ett tobaksföretag som säljer Marlboro, LMN, Chesterfield bland annat.
vill ju nå ut till deras målgrupp. I så fall är man ju en sån ambassadör för just Philip Morris och representerar det företaget. Det är när mörkret fallit som kampanjen rullar ut. När ungdomarna tar över natten roterar cigarettflickorna mellan krogarna. Att man jobbar kanske från 23 det är väl det minsta som det går. The bars are a good place to kind of teach young people to smoke. Läkaren Pamela Ling ingår i det amerikanska forskarlaget som granskar tobaksbolagens interna dokument. Forskning visar på en kemisk effekt när alkohol och cigaretter kombineras. Det är därför tobaksbolagen jagar nya rökare på krogen. Biochemically, nicotine and alcohol may interact so that if you use alcohol and nicotine at the same time, the addictive property may be enhanced. Trots att rökning är förbjuden på krogarna är det här nya cigarettmärken introduceras. Jag vet inte riktigt om du har hört om Iceblast som precis har lanserats. Ja, du nämnde den på telefon. Precis. Det är en mentolcigarett och sen när man med kapsel trycker då ska det bli en ännu mer intensiv mentolsmak. Och då är det jättemycket fokus på det. Just den här kampanjperioden. Efter intervjun får Kalla faktas utsända ett samtal. Så jag skulle jättegärna vilja att du kom in på en andra intervju. Det kommer ju vara en representant från Philip Morris med också på den här intervjun. Kalla faktas utsända söker jobb som cigarettflicka och blir kallad till ny intervju. Nu är även Philip Morris representant med på eventbolagets kontor. Hejsan! Jag är projektkoordinator för Philip Morris event och festivaler. Kalla faktas utsända har fått veta att marknadsföring av tobak är förbjuden. Men det är tobakslagen som gäller. Det är punkt och pricka. Man får inte marknadsföra tobak. De kallar det utåt för information, men både eventbyrån och Philip Morris representant talar ändå om marknadsföring. Det är det man får göra när det gäller marknadsföring. Vi har olika material för att marknadsföra den här produkten, vad det nu är vi vill sprida budskapet om. Kalla faktas utsända får inte jobbet som cigarettflicka. Men vi gör stickprov och dokumenterar värdinnorna med mobilkamera. Här på några av Stockholms trendigaste krogar lanserar cigarettflickorna nya produkter. Och i Stockholms innerstad röker nästan varannan gymnasietjej. Philip Morris säger att de följer tobakslagen. Det är ett fritt val att röka. When people are drinking, I think they're not really making a rational choice. You're taking advantage of them in a situation where they're known to have impaired judgment. När Monica slutade röka trodde hon att ingen fler i familjen skulle skadas. Men förra våren gjorde hon upptäckten. Jag satt i bilen, vi var ute och åkte och sen så nös jag. Och det sved till här på halsen, jag undrade vad det var. Så tänkte jag, ganska kraftig nysning, så jag fick väl en liten sträckning med någon sena eller någonting. Eller något, men så kände jag en liten knöl. Tänkte jag, någon senknut eller något. Hon besöker läkare och får ta prover på Karolinska sjukhuset. Jag hade slutat röka för nästan 5 år sedan. Liksom. Sen kom jag ner på fredagen då och då talade hon om för mig att jag har cellförändringar. Att prover hade visat att det var cellförändringar från lungan. Och det var lika med lungcancer. Vad tänkte du när du hörde det? Jag trodde inte det var sant. Fortfarande inga symptom, så att det känns ju jättekonstigt att en liten knöl på halsen kan vara lungcancer. Liksom. Det kändes jättekonstigt.
Lungcancer är en av de farligaste cancerformerna och i Sverige dör 20 gånger fler av rökning än i trafikolyckor. FN:s världshälsoorganisation anser att tobak är så farligt att tobaksindustrin inte i hemlighet ska få urholka eller fördröja lagstiftningen. I Sverige finns inga regler om lobbying, men när det gäller just tobak finns det ett undantag. Sverige har skrivit på en konvention i FN. Där finns en artikel 5.3 som säger att inga hemliga möten ska ske mellan tobaksindustrin och politiker. Artikel 5.3 säger även att tobaksbolagen inte ska ge pengar i hemlighet till politiker. Florence Bertiletti jobbar för läkare- och cancerorganisationer som arbetar mot tobaken. This article is extremely important because it says that parties, so member states or countries or institutions that have ratified the treaty should ensure that interference of the tobacco industry into public health legislation is stopped. Det är färre som röker i vårt land och faktiskt att vi toppar EUs lista på där minst antal personer röker totalt. Regeringen ger alltså bilden av att Sverige är ett föredöme i kampen mot tobak. Men Kalla fakta kan avslöja att regeringen i tysthet försökt stoppa hårdare tag mot tobaksindustrin. 2008 ska tobakskonventionen klubbas i Durban, Sydafrika. I de hemliga förhandlingarna sätter sig Sverige på tvären. Ja, jag var ju Sveriges representant för det. Och det var ju ingen hemlighet under de förhandlingarna att Sverige inte var så positiva till vissa delar i de här riktlinjerna om den här öppenheten då med kontakter och öppenheten om bidrag. Där var Sverige en hårdnackad motståndare. Sveriges vägran att vilja redovisa sina kontakter med tobakslobbyn chockar. They did not want to make the tobacco industry a problem for public health policy. Jag kände att det ansvar som Sverige får ta då genom att stoppa hela de här riktlinjerna som handlade om en sån viktig fråga som tobaksindustrins inflytande på folkhälsopolitiken. Skulle Sverige då vara en av de som stoppar det? Den svenska förhandlaren gör uppror mot regeringen. Jag sa att jag avgår från svenska delegationen om inte vi går med på de här skrivningarna. Eftersom jag kände att vi skämde ut oss för hela världen. Till slut får regeringen vika sig. Sverige lovar följa FN:s tobakskonvention. Men Kalla fakta kan visa att regeringen år efter år struntar i det man skrivit under. Och att politiker har nära relationer med tobaksbolagen utan att berätta om dem. Tack. Kajsa Lundekvist, anförande. Det här är moderata riksdagsledamoten Kajsa Lundekvist. Hon är ledamot i konstitutionsutskottet och slåss för tobaksbolagens rätt att visa sitt varumärke. Hon är så engagerad att hon skriver flera motioner i frågan. Det är framförallt för mig en ideologisk fråga. Jag tycker att man ska värna den öppna och fria marknaden. 2 motioner baseras på rapporter som betalats av Philip Morris. Tobaksjättens dåvarande informationschef heter Rola Brentlin. Ja, vi är vänner. Nu representerar hon Philip Morris. Hur tänker du kring det? Jag har många vänner på många olika poster inom näringslivet. Enligt artikel 5.3 i FN:s tobakskonvention ska möten med tobaksindustrin ske offentligt med en öppen agenda. Vi ser att du umgås med Philip Morris representant här och det strider alltså mot de här riktlinjerna. Vad tänker du kring det? Jag har hört talas om den artikeln som du hänvisar till. Tycker inte riktigt att den är förenlig med svensk demokratisk tradition. Jag tycker att det är självklarhet att man som riksdagsledamot ska kunna ha kontakt med olika företag. Men Sverige har skrivit på den här konventionen.
Ja, som jag sa, jag tycker att det är en självklarhet att man faktiskt ska kunna bilda sin uppfattning genom att ha kontakt med olika företag och organisationer. Hur ofta träffar Roland Brantrin? Vi har överskridit den tiden vi har kommit överens om. Vi har inte kommit överens med någon tid. Vi ställer de här frågorna nu. Vi har kommit överens om 5 minuter. Nej, det är ni som har sagt någonting. Vi har kommit överens om en tid att prata här. Precis, Kajsa har ett möte gott i sig. Kajsa Lundeqvist vill inte återuppta intervjun. För tobaksexperten Stanton Glantz är det oförsvarligt om en politiker går ett tobaksbolags ärende. The politicians can't serve two masters. They're either representing the public or they're representing a tobacco company. I över en månad har Kalla fakta sökt en tv-intervju med Philip Morris Sverige-vd Carl Stenberg. Men han ger ingen tv-intervju. Tobaksjätten svarar bara på mejlfrågor. Regeringen har ett tydligt mål. Minska allt tobaksbruk och förhindra att minderåriga börjar använda tobak. Men som vi kunnat visa driver Sverige i tysthet en helt annan linje i FN. Och det år efter år. Där vill Sverige inte rösta igenom förslag som begränsar tobaksbolagens lobbying. Varje lands förhandlingsinstruktion är hemlig. Men via en källa har vi tagit del av Sveriges hemliga instruktioner till FN-mötet i Uruguay 2010. Kalla fakta kan avslöja att Sverige vägrade acceptera ett FN-förbud för politiska partier att ta emot bidrag från tobaksindustrin. Sverige är också emot förslag, rekommendationer, riktlinjer som går ut på att förbjuda partier eller valkandidater från att ta emot ekonomiska bidrag från tobaksindustrin. Margareta Haglund är med som expert även på det mötet. Jag blev väldigt förvånad att jag såg just den meningen om bidragen, eftersom det fanns ju inte ens på dagordningen. Ytterst ansvarig för tobakspolitiken är barn- och äldreminister Maria Larsson. Maria Larsson avböjer först en intervju, men vid ett besök i Eksjö med pressträff för lokalmedia ställer vi ändå våra frågor. Sverige är emot förslag, rekommendationer, riktlinjer som går ut på att förbjuda partier eller valkandidater från att ta emot ekonomiska bidrag från tobaksindustrin. Det är förhandlingsinstruktion som kommer från ditt departement, socialdepartementet. Det verkar jättekonstigt. Jag kan inte se någon anledning till att vi som partier eller som valkandidater skulle kunna ta emot bidrag från tobaksindustrin. Har ni någon gång tagit emot pengar från tobaksindustrin? Någon annan politiker på något sätt, med någon mellanhand eller på något sätt? Ja, jag kan bara svara för mig själv och jag har aldrig tagit emot någonting från tobaksindustrin. Vi har vittnesmål på att ni återkommande har varit motståndare att reglera tobakslobbying. I mötet innan det här i Sydafrika så fanns det artikel 5.3 som skulle reglera tobakslobbying. Då var regeringen emot den artikeln. Vad säger du om det? Jag tycker det är jättemärkligt. Alltså som regering, som kandidater, som partiföreträdare så ska vi naturligtvis inte ha någonting med tobaksindustrin att göra när det gäller att ta emot ekonomiska saker eller någonting. Sakers rimlighet. Hur kan en förhandlare för Sverige få gå ut i FN här och säga att Sverige är emot att förbjuda partier eller valkandidater från att ta emot ekonomiska bidrag från tobaksindustrin? För mig förefaller det mycket konstigt. Vad kommer du göra? Ja, jag måste gå hem och fråga hur har det här kommit till. Vad har du för ansvar? Det är ditt område här. Ja, fast alla papper passerar inte genom mina händer. Så är det. Men det är du som är ytterst ansvar för Sveriges tobakspolitik. Ja, och det är därför jag ska gå hem och fråga. Nu får Monica regelbunden cellgiftsbehandling. Jag är inne på min 3:e kur så att säga. Och den som jag fick andra behandlingen där, då började håret lossna. Och det var liksom bara man tog i håret så bara fick jag stora tofsar i handen. Så att, och jag lät det väl gå kanske någon vecka så där. Men sen kände jag att när jag stod i duschen så bara rasade av mig. Så då satt jag mig en kväll och bara drog av alltihopa så mycket det gick. Och sen rakade jag bort det sista.
när jag pratar med de som har fått sjukdomar av sin rökning så väljer jag att prata om tobaksindustrin. Därför att de ska inte rikta aggressionen mot sig själva och besvikelsen. De ska rikta den mot tobaksindustrin och kanske mot de beslutsfattare som har undvikit att göra det som behöver göras för att fler ska slippa det här. I ett mejl till Kalla fakta skriver Maria Larsson att de svenska reglerna för partistöd inte gick att förena med FNs förslag. I Sverige får partistöd vara hemliga. Läs hela svaret på vår hemsida. Och där hittar ni också Philip Morris kommentarer som har kommit in efter att programmet blev klart. På vår Facebook-sida kan ni nu fortsätta att ställa frågor till vår reporter Erik Palm och tipsa oss också om vad ni tycker att vi ska granska. Nästa vecka är vi tillbaka. Då handlar Kalla fakta om en ny trend bland svenska sexköpare. De som köper sex idag är kanske inte de vi tror. Jag har blivit så här anti-springa efter tjejer. Jag skiter i brudar liksom, på krogen. Fine.